Malin! Ja? Malin, jag har fått någonting! Är det sant? Jag har fått en fisk! Nej. Jag har fått någonting! Kan jag hjälpa dig? Hjälp, håll i! Håll i. Det jag håller då! Ja, men... Kul skämt! Alltså... Dagens första napp! Jag tog en Sean-banan! En matbanan måste bara knäcka nacken på. Får man smaka eller? Okej, jättegott. Behöver inte ens grilla heller. Nej, gott. Klick.